hallå där. Det är Robins vlogg igen. Nu väntar jag på Jim, Tim, Felix och någon mer. Ingen aning om vilka vi ska vara. Men vi ska väl anta och köra lite BMNG igen. Eller ha sett och korsa eller något. Det är ju rätt trevligt spel som sagt. Kanske blir lite vårsak också. Får se. Men jag ska ut och handla lite och sen så blir det mätt upp då. Så här ska jag. Hör ni att Jims bakvagn tjuter? Det är så det ska låta i en Volvo. Ja, rakskurna det, säger vi. Nu är vi på väg upp mot en skog här. Det är fäste. Oj, här var det visst hållt. Vad är det för underlag? Ja, det är lite så här fläckvis här. Det är Tim det där. Ken Block. Just det, Ken Block i farten. Eller Britt-Marie. Ken Block, Britt-Marie. Nej, Ken Block, Britt-Marie. Det stod Tims bil. Oh, det var nära där. Snart står min bil här också, som är helt skrotad. Min motor typ dog. Ja. Där står min bil. Sköt motor. Det var skapligt. Oj, jävlar. Ja, nu leder ju Felix över. Helt klart. Om man klarar sig till målet, ska man köra tillbaka då, eller som är? Det skulle vara en action för sig. Om man går sönder längs vägen så står man där någonstans ändå. Ja, på väg tillbaka bara. Fram och tillbaka, ja. Fram och tillbaka, så med bilen så har man klarat allt ihop. Det kallas voltöp. Får du vända? Mr. Handbrake. Har vi jobbat nu när man tillbaka in? Måste man köra om från början då?
Ja, den gick sönder motorn. Oj. Jag tror hon husar djur. Okej, för han går ju skitsnabbt. Det är ju då. Det börjar ju bra. Nej, skrotar du motorn? Nej, ljudaxeln. Ja, då kommer du ingenstans. Nej, det börjar ju inte. Det är ingen bra sitta sådär. Alltså! Jim som brukar ta sig en bra bit, han krockade ut efter bara några sekunder. Det tar lite tid. Lite tidigt, ja. Jag trodde jag kunde hålla på låsen lite. Där är det ju kört. Det var den femman. Och en etta innan, så 6 poäng. Så 7 poäng nu. 7 poäng har du. Ja! Ja! Jag är inte sist. Ja just det, nu ligger du bra till. Eller ja, bättre. Du har väl 0 poäng där? Ja, jo, fast jag har fan flyt. Nej. Åh, vad fan. Ja. Ja. Det är nog ingen poäng faktiskt. Nej. Det var så pass mjukt. Och så håller han på att ta den. Ja, nu är det kört. Ja, det var det. 12 poäng. Det var en etta plus en femma. Det är 12 poäng nu. Ja, just det. Ja, just det. Där innan. Vänta, hade han inte en poäng innan också? 13. Shit. Fan, bra vi ligger till er plötsligt. Ska det där räknas eller? Jag vet inte. Det är ju vid målet. Ja. Nej, pizza. Nej, det räknas inte. Gjorde du ändå? Och då är det Felix efter att han käkat upp sin kebab. Jag kan köra ändå. Han kan köra ändå. Det är sånt där man gör på kvällarna istället för att sladda. Det är den här skala så här snyggt. Den är bucklig fram. Men ja. Men... Tim, han har en buckla ifrån. Titta på bucklan. Ja, det är snyggt. Det är mycket snyggt. Så får du köra. 1, 2, 3. Tripp, Marie. Så vi kollar lite Felix bilar, för han har ju fan wannabe rotomotor. Med ketchup effekt. Ja, så fort han kommer upp till typ 8000 varv så sticker bilen. Det är inte så där då. Han åker fram och tjupar. Ketchupbilen har landat. Ja. Ja då.
snabb alltså. Där var jag nästa. Outdoor nu va? Och där kommer laddet typ. Så gör du. Nej men han hoppar nu. Han är ju med mig nu. Snart han 9. Ja men jag förstår inte hur lycklig jag är redan. Du har snart en närmare gym. Ja. Hippurra för att kommer Bumbibjörnarna. Hippurra för att flyger flygplan. Det här flyger flygplan. En nya. Aj då. Har du inte brust eller sett den? Alltså jävla laddet kommer fort, det är helt galet. Ja, det är fan galet. Det är gött ljud när laddet kommer. Ja, det är typ 8-9 där. Åh, nu är det reset dags. Det är din kardan. Helt kass. Nej. Vad fan är det då? Du får resetta, kompis. Du kommer att öppna. Skjuta ett mål. Ja, just det. Vad blir det? Hade han innan klockan? 8, 9 hade han. 14. Ja. Han hade 8 innan. Han har gått om gym nu. Ja! Ja! Vad fan har du? 12 va? Nej. 13. 13. Och där är mål. Så då får du köra vidare. Vilka tag ska du köra då? Den här är bara hållast upp. Tar du sängen rätt så ska du kunna hållast upp. Så du får igenom lite innan ner höger. Höger? Höger? Fan kan jag inte höger vänster. Så jävlar nästan 100 då. Åh! Åh jävlar! Fan, hopp i håll! Svänga här bort. Tvärnit, va? Jag skulle inte sagt något. Va, vad i helvete säger du? Och du, tänk att råka komma in i bron istället. Ja. Här kan du stanna. Det var målet jag precis. Ska vi kolla på Felix bil som står och brinner? Inspektera Felix bil. Ja just det. Där var ju Felix bil ja. Den mår inte så bra längre. Skogsbrand! Jag backar lite då. Nej, ställer precis mot hans bil. Se om det börjat brinna två bilar. Jag tror inte att de börjar brinna. Ja, fan, fel. Det är bara. Åh! Det såg jag försökt. Då har du det. Just det, det sätter. Ja. Nu. Typ. Bra. Fast jag har ju 0 poäng, eller hur? Ja. Så jag ligger rätt bra. Det här är full gas. Va? Ja, den är mycket slöare än Teamsbil. What? Jag skojar inte, det är fullt. Jag är ju familjebil, bror. Nej, det kommer ner faktiskt att få upp farten. Du styr! Rådigt! Nej, vad säger du? Grepp! Plus 5.
den går inte fort. Alltså. Här var ju Tim nästan uppe i 100 av dem. Ja. 105 nästa av. Ja. Den här går 20, 25 mindre ungefär. Och Mark Brown, det är så mycket. Går typ 45-25 mindre. Kunde hålla stunt i den här vägen. Och... Satan, vad fan. Fortfarande inte kört i alltså. Nej. Vad helvete. Jag tror din kamera börjar dryta lite. Tror du det med? Ställ din bredvid du med. Parkera den bara. Så, nu är det där.